Christian Bergstrand, stadsbyggnadsförvaltningen i Helsingborg. Ni har släppt väldigt mycket öppna data idag. Vad är det ni har släppt för någonting? Stämmer. Vi har släppt ungefär 1,2 miljoner bilder i gatuvy från den asfaltsinventering som vi har gjort. Som vi nu gör tillgängligt för alla att vidare utnyttja. Och vad är det för typ av bilder? Det är bilder tagna i gatuplan. Ungefär var tionde meter och i princip heltäckande i hela Helsingborgs kommun. Så om man vill hitta en fotografi på sin gata så finns det antagligen tillgängligt här. Japp. Ja. Och vad kan man använda det här till? Dels så blir det som ett tvärsnitt hur det såg ut just vid den här tidpunkten. Sen så kan man även välja att infoga det i sin egen applikation. Och det finns ju ingen begränsning heller i hur du får använda det. Så att det ser vi som positivt. Så det är perfekt för de som vill se hur sin gata ser ut eller mäklare som vill se hur en gata ser ut när man ska sälja ett hus och så vidare. Ja. Och vad är det mer för data ni har släppt? Vi har även släppt alla kommunernas byggnader i 3D i formatet DWG som är ett CAD-format. Och det har använts innan, va, de här 3D-byggnaderna? De har använts tidigare, så att vi har haft materialet hos oss, men nu väljer vi att vi har redan haft kostnader och nu väljer vi att även sprida till allmänheten. Men det har varit spritt i allmänheten tidigare, även i spelformat, eller hur? Absolut. I Minecraft-miljö har vi släppt 3D-byggnader tidigare. Och vad har ni för planer för framtiden? Framöver så hoppas vi släppa ännu fler flygfoton. Vi har tidigare släppt flygfoton för 2014. Men vi jobbar kontinuerligt med att de flygfoton vi får in nu, att se till att det blir bra licenser på dem. Och även att vi ser över de historiska flygfoton som vi har i våra databaser. Om man vill hitta de här fotografierna och 3D-byggnaderna, vad letar man då? Enklast gör man det via öppna.helsingborg.se som är en blogg och samlingsplats för vår öppna data i Helsingborg. Tack! Tack!